Vi står extremt, vad heter det? Nära. Mm. Ja. Nej. Natten så spökat, det är inga folk ute. Ja, just det. Då kör vi. Då är det mindre trafik. Ja. En pinne? Vad snackar du om, en pinne? Du får inte avslöja det. Vi har gjort lite grejer. Har de cykelväg ända till Garpenberg? Man får köra lite fram och tillbaka. Det var skogsby. Här är det bra. Men sen tog vi taxi hem. Ja, och lämna bilen då. Ja, jag vet inte vilken bil jag hade. Det var morsans bil. Då var inte hon så glad. Ja, lämna bilen, ta därifrån igen då. Aha, då ska vi se. Nu har vi sett en spök EMF på som jag börjar. Så där då har vi sett en EMF-mätare som jag kan. Nej, bra. Så där då har vi sett. Och sen skickar du till Matti. Tjula, så du breven innan. Jag svarar på dem också. Från Matti? Ja, från dig. Jävla. Ja, det verkar ju konstigt det där. Det fan har beslut i huvudet. Ja. Det är ju nya grejer som kommer upp också så här. Jag vet inte allt vad. Jag är inte så insatt själv, men det här creepypasta och allting. Och jag hörde ju själv nu att de som är ute och plockar svamp och blå, att det finns något som heter blåbärsböket. Är det någonting ni har sett och hört? Blåbärsböket, ja. Jonas, du är specialist på svamp och bär och sånt. Vad är det? Jag tar om den. Ja. Ja. Förlåt. Ja. Vänta. Jonas, du är specialist på bär och svamp och sånt. Ta den du. Blåbärsböket. Den ska man passa sig för. När blåbärna är mogna så kommer blåbärsböket fram. Han är helt otrolig. Är han blå? Han är blå. Ja. Och han tar dina blåbär. Vilken jävla snygg! Ja, som han har plockat. I princip, det är det jag har upplevt. Han kan även ta någon svamp också. Du har upplevt det själv? Alltså. Jag har träffat blåbärsböket kanske 80-90 gånger när jag har varit ute. Ja. Vad fan, jag visste inte det. Nej, men jag vill inte avslöja det, för jag tycker blåbärsböket är ändå ett spöke som man inte ska störa.